Ända sedan vi startade YouTube har Martin Rockström snackat skit om oss. I just want to be cool, snurrar, I just want to be buys. Am I right, ha ha ha. Martin Rockström har sagt att han är bättre Minecrafter än vi är. Jag är bättre på Minecraft än I just want to be cool. Och vi har fått nog! Så vi utmanade Martin Rockström på en trekamp. Det var en gång för alla ska bestämma vem av oss som är bäst på Minecraft. Låt oss ta en titt. Let's get this party started. Den första tävlingen är Death Shuffle, vilket innebär att vi kommer få en instruktion i chatten. Där kommer det stå ett sätt som vi ska dö på. Den som lyckas dö på det sättet först vinner. Drunkning. Drunkning, drunkning, drunkning. Men det får lämna sin häst. Det regnade, ah, det regnade. Det kommer stort. Jag fastnat. Victor, vad är det här? Kom igen. Vart är vatten? Jag ser det komma. Kom igen då. Var på min sida. Jag är nu vatten. Jag dör. Kom igen då. 3, 2. Nej. 1. Och. Nej, det är. Boom. Nej. Där har ni det. Ser ni eller? Så där ska det se ut. Återigen. Underdog-historien fortsätter. Okej. Martin är iväg. Emil, du måste på riktigt så här vinna här nu. Victor, jag försöker. Jag kommer inte klara det här. Vadå inte kommer klara det här? Alla måste ju kämpa här. Okej, vänta. Jag hittar sand. Jag hittar sand. Men hur ska jag bli kvävd då? Alltså, det här är så sjukt svårt för mig att förstå, för jag har aldrig dött i Minecraft. Nej, exakt. Nej, men jag vet inte hur det här går till. Helt härligt alltså. Jag vet inte. Okej, jag ser sand här också. Kom igen. Kom igen. Se att det här funkar nu. Kom igen. Okej. Nej. Nej, det fuck, jag måste gå en djupare. Nej, men det funkar! Såja! Kom igen då! Nej! Jo! Jag dör också! Nej! Vem dör snabbast? Please! Nej! Victor! Så där ska det se ut. Sand framför mig när jag spånar. Dåligt jobbat. 2-0! Vi måste köra bättre än det här. Okej, jag springer åt ett håll bara. Till Martin springer så mycket snabbare. Jag vet inte så jag gör, jag bara springer. Men det här är bara tur ju, vi behöver bara hitta lava ju. Nej, det är inte bara tur, det är... Nej. Det är vem som är bäst ju, det är där det handlar om. Jag springer åt ett håll, jag letar efter en grotta typ. Jag försöker ta mig ut ur skogen. Jag har redan lyckats med det kan jag säga. Va? Martin, vad fan är du någonstans? Men hur? Hur? Jag vet inte. Jag ser någon desert, Åh, det är massor med vattenpölar, varför inte lava för? Jag är också en massa vattenpölar, det är ingen lava. Jag gör det enda rätta, jag gräver mig rakt ner nu. Nej! Snälla. Please. Det var det här. Var det lava? Nej, det är inte bra. Nej, jag sitter fast. Ja! Jag kommer dö! Jag har chansen. Jag dör! Nej! Applåder. Men du ska. Jag tänker ta rygg på Martin här alltså. Det känns som Martin vet vad det är. Okej nu då. Kom igen. Grotta. Yes. Okej, jag också här. Oh my god, vad bra det där var. Vad bra det där var. Vad fan. Okej, sista utmaningen är dö inte. Va? Det här kommer inte gå. Jag måste ju leda dig till creepers eller något. Victor, jag slår dig mot honom. Jag slår dig mot honom, Victor. Kruffa med mig. Hoppa bort. Jag slår mot honom. Okej, du får inte slå mig, för jag har ingen mer liv. Okej. Please. Kom igen. Det här hoppet kan vara tight. Ja. Nej! Kom igen, Victor! Ja! Victor, vi vann! Två den! Det slutar ändå med att Martin vann med 3-2 i den här rundan. Ja, exakt. Det vi har framför oss här är en så kallad parkour-hinderbana. Den av oss som klarar sig hela vägen till målet vinner. Men det finns även ett större hot som också kommer jaga oss. Där kommer den! Vad är som kommer där nere? Vart då? Hallå? Nej, jag backar. Åh, herregud! Jag backar. Nej! Hallå? Nej! Han kommer! Det är lite guppig med kan vi säga. Jajamän, vi har... Kolla på han! Farliga draken! Är han på vår sida eller? Om jag känner Ender Dragon rätt så är han inte på vår sida. Han var för långt efter, då kommer man stryka med. Ender Dragon hatar folk som kommer för långt efter. Klara, färdiga, gå. Men han är jättebra ju! Titta, han flyger iväg! Va?
Oh my god, jag har inte kört nej, på otroligt länge. Vad är det här? Så jag, kom igen, så jag. Nej! Oh, jag bara nailar det. Jag bara nailar det. Nej, han är redan iväg. Han är oh my god. Jag är nej! Han hånar oss, Victor. Men är det sant? Så jag, jag har inte kört parkour på typ 4 år eller någonting och ändå briljerar jag. Alltså ni måste ändå lite applåder i chatten igen, alltså på riktigt. Ja. Men man ska bryta sig igenom. Ja, alltså det finns inga regler här. Jag leder. Nej, okay. Jag leder. Okej, okej. Okay. Nästa utmaning. Okay, det verkar vara någon sorts labyrint. Okej. Okay. Han tar höger, då tar jag vänster. Jag går efter Martin alltså. Nej, det kommer eld. Där är det. Det är draken här. Nej, ender dragon. Jag är igenom. Va? Nej, jag är fast. Victor, du igenom. Jag är igenom. Nej, jag är fortfarande fast i labyrinten. Och jag är ute. Vad är det här? Eller? En stad. Gjorde det. Yes. En stad. Okej, men nu är vi i staden här. Okej. The city of parkour. Så ja. Nice. Nej, men nej, det Nej. Okej, jag är efter. Jag är hack i häl. Åh, ender dragon. Jag visste inte att Martin ska vara parkourmästare. Jag är hack i häl, tror jag. Jag ser honom inte längre. Han är för långt framför. Jag vet inte ens vart jag ska. Åh, jag ska dit. Oh my God, där är han. Vad sjukt. Kom igen då. Ta tag i den. Varför hoppar inte för? Jag studsar inte där. Såja. Nej, vad är det här? En slime efter mig. En freaking slime efter mig. Men han kan inte ta sig in här. Jag är vid slimehoppen nu. Jag hoppar där. Jag studsar inte. Jag fastnar direkt. Please. Kom igen, hörni. Team Martin. Okej, jag studsar. Yes, bra! Jag kommer låta er komma lite närmare nu. Victor, jag är nästan i kapp. Nej, vad är det här? Han hånar mig! Nej, kom igen då. Jag drar. Hej då. Vi ses aldrig igen. Checkpoint. Nej, vad är det här? Tack, jag ser Team Martin i chatten. Så ska det vara. Ni är med titta energi. Titta vad som kommer bakom dig. Hur fan ska jag ta mig förbi den här? En jäkla slime på väg. Han är bättre än dig på parkour. Det här kanske inte är jättebra. Nej. Vad är det här? Man ska in i ett slott. Kolla på det här slottet alltså. Oh my god, kom igen. Okej. Okej. Nej, man måste... Nej, men du skämtar. Nej, vad är det här? Kom igen. Nej, men där måste gå. Jag kan bygga mig. Bygger jag för igen? Eller nej, men de slimes kan fan ta åt helvete alltså. Nu är jag riktigt confused här. Åh, jag ska upp dit. Ja, men all right. Oh my god. Kom igen. Okej. Okay. Victor. Det här är inte bra. Nej, inte. Jag vet. Jag försöker ta ikapp. Jag fastnar i den här. Jag kommer chilla igen. Det som förstör för mig nu är att de här slimesen... De gör att jag inte kan göra klart den här trappan. Va? Vänta, det känns som jag ser dig struggla där. Och jag är klar. Nu är jag klar. Så ja. Okej, vill du se något sjukt? Vill du se något riktigt sjukt, Martin? Kolla på det här. Wow. Oh! Okej, du är en extra pro gamer. Jag säger bara det. Du är certifierad pro gamer. Jajamän. Vem är det som är Minecraft-proffset nu? Victor, vart är du? Jag fastnade i varenda spindelnät. Jag är inte jättelångt efter. Jag kommer. Mm-hmm. Aha! Du droppar här ute. Okej. Okay. Sådär. Okej, okay, nu är jag klar. Okej. Okay. Golden apple. Nu kör vi igen ett här, hörni. Okej. Okay. Jag är på den här hinderbanan nu. Jag har nästan klarat den. Oh! Nej, vad var det där? Nej, men draken, kom igen! Ja, okej. Okay, kom igen. Ner här, antar jag. Vad är det här? Nej, men what the freak är det här? Och där framme igen. Åh, nej. Nej! Kan vi inte göra en liten bet? Jag ger dig 1000 spänn och så behöver du inte göra det här. Låter det här bra? Nej, men det gör det ju inte enligt dig. Va? Jag startar här borta. Okay. Nej! What the freak? Vänta, vart är du nu? Va? Jag startade bakom dig och jag tog på en freaking säng där borta. Är det sant? Nej, fanns det sängar där? Jag glömde att ta dem. Ner med dig. Jag glömde ta sängarna. Jag glömde ta sängarna här. Så ska det se ut. Vi är på någon stenlava grej här borta. Nej. Nice. Är det vem jag tror är där uppe? Nej, det är jag vill. Jajamän. Jag är här. Alltså, kom igen då. Nej, draken är här. Nej! Han suger ut min själ! Jag har blivit dödad av draken. Jag är inte med längre. Jag kommer flyga runt ett spök och observera er. Okej. Nej, men det där funkar ju inte. Ner med dig. Nej! Vem var det där? Det är samma sak. Fast också. Kom igen. Nej, spring. Ner med dig i lavan. Ja! Please. Nej, varför står jag ner i vattnet? Nu har jag chansen. Nej. Har du verkligen det? Nej, så ramlade jag med. Du ska ner i vattnet. Du ska få... Yes. Victor! Jag gjorde ingenting ändå. Jag svär. Jag är bara kameraman. Okej. Okay. Nej! Så jag. Okej, okay, kom igen. Dung. Oh my god. Ska han klara det? Här är sitt hoppet.
Så han klarar det! Kom igen! Han igen! Klarar ingen drake, ingen drake, ingen drake. Vad är det här? Vad är det för skylt? Jag orkade inte bygga mer, så grattis, du vann. Martin Arling går den! Så ja! Så ska det se ut. Den här störiga jävla draken, alltså, han kan fan dra åt helvete. Eller hur? Kolla, han har slutat flaxa för mig. Vad är han gör? Vad gör han nu? Förlåt, draken! Mm. Förlåt! Förlåt! Mm. Det vi ska göra nu är att köra en utmaning som vi valt att kalla naturkatastrofer. Så vi är i denna fantastiska Minecraft-värld som vi ser framför oss här. Det kommer hända massa sjuka saker här. Det kommer ske massa naturkatastrofer. Och den av oss som lyckas hålla sig vid liv. Nu börjar det! Den av oss som håller sig vid liv längst, den vinner! Okej, okay, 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 då kör vi igång direkt. Första upp i luften! Direkt. Första katastrofen är en tornado! Nej! Ja! Ja! Martin dog! Ja! Kom igen! Nej! Det här är inte Martin bra! Dog. Det här är inte bra! Nej, han är uppe i luften igen! Det där var dream. Okej, Victor, hur går det för dig? Jag flyr. Det här är jättebra. Jag kommer se mig. Yes, det här är ultimat. Victor. Vi gömmer oss här inne. Ja, men kom igen. Strong winds. Åh nej, okej. Victor, ska vi gå ut och kolla vad det kan betyda? Nej, Victor, förlåt mig. Nej! Ja, yes! Nej, Victor! Victor, förlåt mig! Nej, vinden ta mig! Vinden ta mig också! Okej, här, så här, bygg in dig. Okej, vart är Martin? Vi måste hitta honom och förstöra hans hus. Nej, det får ni inte alls. Vi måste hitta honom, vi måste förstöra hans hus. Nej, Martin, jag kanske mer eller mindre vet vart ni är. De är här! Vad är det för någonting? En geyser? Jag vet inte. Oh, what? Bara inne från... Vad gör de här? Vänta, jag tror att han är hitåt. Jag kan ju säga att jag såg det. Nej. Vänta, bort med bevisen. A long meteor shower is about to win. Okej, vänta. Det kommer meteor. Vänta. Okej, titta upp. Mm. Där är den. Nej! Okay. Nej! Jag kommer inte säga vad som hände. What? Nej! Oh my god! Meteorer tog oss. Oh my god, jag hade ingen chans! 1-1 i den här utmaningen. Naturkatastrof. Nej! Okej, men Victor, jag är inte död. Jag är inte död än, Victor. Så vi har inte förlorat den här utmaningen än. Jag är död. Okej, där. Okej, 2-2 alltså. Emil, du har dött en gång. Jag har dött en gång. Ja. Jag leder nu. Det enda jag som inte får ske nu är att jag dör. Där är ni. Åh, det här ser ju... Vi gömmer oss här inne. Vi gömmer oss här inne. Man har kollat vilket fint det ställe. Oh my god. Nej. Ta lå. Okej, Martin Rinken. Det är helt tornado. Okej, MG. Fuck, jag dog. Jag vill inte. Såja. Oh my god. Det var helt sjukt. Doomsday. Vad är det här? Spring, Victor. Nej, varför blinkar du så mycket? Jag vet inte. Nej. Men spring. Spring. Det känns inte bra. Du begriper mig. Spring. Vad är det här? Jag vet inte. Och så här. Nej, inte i mig. Jäklar, hela mitten av banan har sprängt. Shit, jag var här. Okej, Victor, vart är du någonstans? Vi var här. Jag gömmer mig under träd, jag vaknade. Okej. Vi har en liten lugn stund här, men det känns som att lugnen innan stormen. Är verkligen. Nej, vad är det som händer nu? Åh nej, hurricane. Åh nej. En orkan kommer. Nej, Victor, snälla. Okej, in här. Jag gör samma taktik igen. Jag hoppas att det här funkar nu. Okej, måste också in. Jag måste in någonstans. Victor, jag kommer vara utomhus. Nej, varför, Emil? Och tummarna. Jag är inomhus. Jag har gömt mig inomhus, Emil. Nej. Varför utomhus, Emil? Men jag vet inte. Nej, orkan, då kommer in. Kom igen. Nej. Det går för Martin. Åh, jag tror att det går ganska bra faktiskt. Han är inne. Okej, Emil uppe. Vad är det? Jag har ju ingen fönster eller något. Det känns säkert. Vad är nu? Supernova, va? Spring! Nej, Victor, jag bygger. Varför är det bara jag som fastnar i de här? Emil, hur högt upp i luften är du? Jag är väldigt högt. Jag är här. Kom igen, Emil. Kossorna är med mig. Kom igen, snälla. Nej, snälla! Jag är med i den. Bra, det är bra, Emil. Det här är bra. Jag faller! Dream! Nej! Okej, vi båda dog. Såja, vänta. Hur är det nu då? Det står 3-3-3. Är det här sista katastrofen då? Den som vinner nu vinner allt här alltså. Den som dör nästa gång förlorar. Ja. Okej, jag kommer använda alla mina block här nu. Vad händer nu? Sensor? Jag ser ingenting. Ja. Vad betyder det här? Så här. Gör så här. Vad betyder det här? Så. Okej, vänta. Shit, nu blir det jättemörkt ju. Ja, det är så otroligt mörkt. Nej, starka vindar. Oh my god. Vad händer? Strong winds. Vi har det här i vägen. Och jag vågar inte ta mig ut härifrån. Jag kommer inte säga vart jag är just nu, men jag är någonstans. Martin, nej, men doomsday igen. Okej. Samma sak. Doomsday är meteor. Gigantisk meteor. Okej. Ja, just det. Nej, men det är ju inte bra. Det är ju inte bra någonstans. Spring. Okej, jag springer. Kan man se meteor? Okay. Nej, jag tror inte det. Okej, jag springer bara. Nu kommer jag bara köra ner. Kommer med meteor. Jag ser bara mörker. Okej, där. In här. Jag dog. Jag dör. Såja. Okej. Nej, jag är ute. Du är ute. Jag är ute. Emil, du är säker kvar. Kan jag säga. Det är jag versus Martin. Tornado ska komma. Nej. Nej, jag blev med svampen. Nej. Okej. Nu är det dags.
Vem är bäst på MLG Strats? Okej. Wow! Nu, wow! Det avgörs. Vart är jag? Mellan Emil och Martin! Och jag faller! Då faller! Nej! Så är jag! Så är jag! Så ska det se ut! Martin i chatten! Så ska det se ut! Martin vann! Martin Rockström var bäst. Han krossade oss i alla tävlingar. Och om ni gillar den här videon, glöm då inte att kolla in Martin Rockström här. Han är en duktig YouTuber. Ifall ni inte visste det så har han också en YouTube-kanal. Klicka på den och säg hej hej!